Varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Festligare. Tanken var att vi skulle göra en riktigt bra Irish coffee idag, men det blir inte så. För jag glömde nämligen att ta med mig glas. Så istället ska vi göra en gin och tonic på Hendrix med lite gurka i. Vi börjar helt enkelt med ginen. Så mäter man upp ungefär en del. Häller det direkt i glaset utan konstigheter. Den här ginen är infuserad med rosor och gurka, vilket ger en riktigt härlig friskhet i drinken. Vi har en tonic. Gött med kolsyra. Slänger i det glaset. Och så tar vi såklart lite is till det. Svårare så är det inte att göra en gin och tonic, men här kommer den sista touchen. Många tror ju att citroner är bäst att ha i en GT, men en riktigt bra gurkskiva är gott också. Och där har vi en gin och tonic.